travel then. That's a weird. Преди 3 часа. 3. 3. Oh. Е, оде. Е, ма тъмно, тъмно. И как сропа не ти дава? Ваджони. Ваджони. О, 3. 3. 1, 3. Часа, часа. Де, де? Плюс 3. Плюс. А, да. Om ett år tycker jag vi ska då en rättsnick. Och bara, det nema kvatsat. Imam rättsnick. Učete, učete, vi je, vi je učete. 10, 10, 10. 15 lamps they got. Ja, ja sam mnogo mršen, ne mes nime. A. Čista kušari. Kušari. Har ditt barn gått? Han har nu. Det får jag lyfta upp honom där så att han ska komma tillbaka med rena tassar. Det finns ingen mer bortskämd gatuhund. Vad är det du har hämtat honom någonstans? I Malaga. Han var helt olycklig på ett... Vad heter det? Dog shelter, animal shelter. I Malaga, satt instängd i en cementbur med 10 andra hundar som höll på att skulle bita ihjäl honom. Ja, nej, han är nog en lycklig liten hund. Men när du kom, när du var på väg upp till ditt hus första gången och så kommer du in i huset. Det är kallt ute, du har flyttat in. Nej, det var en jättesolfin idag. Jaså, jag vill göra om. Oj, oj, oj. Pyramidberg. Jag vet inte, kopplar över till gasen och då tog det stopp. Deciliter. Okej, okej. This is a typical Bulgarian supermarket. They have everything here. And yeah, I already found my small little specialties. I bought some food that was ready over there. For sugar, they have so many different kind of sugar here. Sugar. Shall we try some little brown sugar maybe? Golden brown sugar. Brown cane sugar. Yeah. I think I'll try some brown sugar. You heard? No, you speak problem, English? No, problem. No English. No, okay. Vad häftigt med sin kniv. Kolla det där berget. Där. Och massa engelsmän som har flyttat hit. Ja, fast inte i den här regionen som jag bor. Det är mer vid Likotarnov och... Här bor ju väldigt få engelsmän. Så att få utlänningar överhuvudtaget. Få utlänningar överhuvudtaget, ja. Gud vad mycket getter han har. Att det går. Och alla får äta buskarna. Handla. Gå hem med matkassar. There is some on the plus and on the minus. There are so many plus with this. Living on a mountain like I do. But there is also a few minus.
And one of the minuses is that when it's raining, even though I have a four-wheel driven car, I can't go up my road to the house. I have to walk up with them things up by. Oj. Är det sandras här hela tiden då? Nej, det är ingen större fara. Eller när det regnar, alla träd faller. Ja, rötterna liksom ändå håller här på plats ganska så väl. Här inne bor du! Gud! Yeah, that you could say is a little minus on all the pluses. Ja. I always love the challenge. Där är de. Hej, hej! Keep my life here. A little bit.